Semestern närmar sig med stormsteg och då ska man ju umgås med familjen och barnen dygnet runt. Men hur ska man egentligen undvika alla bråk mellan barn och föräldrar? Att ha goda stunder tillsammans är någon slags grundbult i det här när man haft det mycket bråkigt. Att kunna få till att fylla på relationskontot helt enkelt, som ju töms lite grann varje gång man bråkar med varandra. Så behöver man liksom stoppa in lite grann. Tänker sig att barnet ska få ha ens varma, vänliga, intresserade blick på sig en kvart varje dag. Det är nog faktiskt den dundermedicinen mot bråk. Det absolut viktigaste är att börja med att fundera på just vad är det som ställer till det. Alltså sätt dig i barnets skor. Det kan ju vara så att man märker att ja, men det blir alltid bråk i de här situationerna. Kan vi undvika det? Kan vi undvika situationen eller kan vi förändra den lite grann? Att göra som en liten analys på det här sättet. Alltså, när det har blivit mycket bråk i en familj eller mellan barn och föräldrar, då brukar det vara så att man har börjat skälla och säga till och tjata en väldig massa. Trots att man tycker att med all den här negativa uppmärksamheten som vi ger är ju för att de ska sluta med beteendet, så är det en slags förstärkning faktiskt. Så att istället för att skälla och säga till på alla sakerna som man inte ska göra, välj att ge jättemycket positiv uppmärksamhet till allt som man tycker funkar. När man är i en bråkig situation eller man har en situation som man på att eskalera där ett barn är argt, så kan man väldigt lätt hamna i att man pratar alldeles för mycket. Det är som att man vill nå barnet liksom på ett logiskt sätt, vilket är omöjligt. Både är barnen lite för små, men också just när de är i den här affekten, när de är så himla arga, då har de inte tillgång till det heller. Så allt det där som man säger brukar bara liksom bli som lite extra bensin på brasan. Det blir bara en massa jobbigt, mer tjat och ord som kan dra igång barnen. Jag tycker att det alltid är jättebra att dela upp barnen och ha egen tid. Och är det, har det varit mycket bråk, antingen mellan barn och föräldrar eller mellan syskon, så är det så ljuvligt att vara med ett barn i taget, för ofta blir det en mycket mysigare stund. Så att både man själv som förälder kan få det, åh, men det är så mysigt att vara med det här barnet som nu, det har varit så bråkigt kring. Och för barnet är det ju så lugnt och skönt att få vara i den här, ja, en lugn, bra situation ihop med sin förälder utan att vara bråkig. Det är jobbigt att vara bråkig.